Bollen ska alltså gå 10 meter. Här talar Taylor om att det är en fördel till Rikselund och det beror på att bollen var väl tveksam där kanske och vilket håll den gick. Eller om det var framåt kanske. Det är alltså andra fasen igång. Återigen Erikslund som presenterar bollen och här kommer den ut igen i den tredje fasen. Nu talar domaren om att Västeråsarna är på gränsen till offside. Här kommer en fin genomlöpning. Får vi se om fullbacken här hinner ta upp bollen. Det hann han. Där blir han tacklad. Det var säkert ett jättebra domslut. Jag är inte riktigt säker på att jag vet vad som hände. Det var alltså en situation som då heter mål där bollen hålls uppe. Och exakt vad som hände där inne har mindre betydelse. Utkomsten är i alla fall att Erikslund har fått möjlighet att sätta bollen in i klungan. En sån där klunga väger ungefär på varje sida 700-800 kilo. Och det betyder att det är väldigt mycket kraft mellan de bägge framdelen. Oj, snygg fint, Dami. Vi ser om man kommer igenom. David Taylor, den här domaren, satt redan i förväg till om att det är bara jag som snackar på plan. Och så pekar han ut då de i respektive lag då som har rätt att prata beträffande spelet. Men det är alltså David Taylor som kommer att tala om för honom när de ska tystna. Om man passar lite så kan man kanske känna att det är lite mycket konstigt. Bara där liksom. Max har tagit i mål och bara jäsa. Han ska nu rulla in den där bollen. Och sen så ska tiderna försöka trycka de andra. Ja, de andra så att de har bollen på sin fina. En boll som dels sparkades inifrån 22 meter från rådet dessutom studsade på vägen ut. Det betyder att inkastet sker där den gick ut. Linjerna kallas touchlinjer och det betyder att rör du vid linjen så är du i princip ute. Rör bollen vid linjen så är bollen ute. När det gäller mållinjen så är det samma sak där, men naturligtvis det är mål när den bollen rör touchlinjen eller om den rör till exempel stolparna. Det var ett mindre lyckat hopp som ändå blev en lyckad presentation här. Här kommer bollen ut från Erikslunds spelare. Ett par finter och nu gick han till marken. Här måste han alltså släppa bollen. Och det har han gjort. Här kommer bollen ut på nytt igen i fas nummer 2 då för Erikslund. Tredje fasen är igång. Och här såg domaren någonting som man kallar för framåtpass. Det är alltså det tecknet. Det är alltså Västerås som sätter in bollen. Det är naturligtvis en fördel att få vara den som sätter in bollen. Ja.
Det var några här på läktaren som frittrade lite grann när jag sa att de kunde väga upp till 800 kilo. De kan faktiskt väga upp till 900 kilo sådana här kungor. Men det är nog inte fallet idag. För dåligt gör om, sa han. Man får till exempel inte börja trycka för tidigt. Eftersom det är så farligt så har han tre kommandon. Nu är klungan ihop, runt och fint, och nu kastar han in. Och Västeråsan gör att han kan trappa ut bollen. Där kom den till försvarsriven, till centern. Och här gäller det att tacka en sån där stor lunch som kommer springande. Och det var Eklund duktiga på. Det där är nog fortfarande andra fasen. Här kommer nog tredje fasen. Nummer 17 där kämpar sig framåt. Nu ska han släppa bollen fort. Erik Lund är duktig på att försöka trycka undan Västeråsarna. Där kommer bollen ut. Domaren såg inte vad som hände. Det kanske var bra det. Här kommer Nikita, en gentleman på ungefär 125 kilo. Och det är svårare att tackla, då måste man vara noggrann med det. Långt ner på fötterna. Och här kommer en kille igen. Hårt in. Lägger sig ner och försöker presentera bollen till det egna laget. Och det ser ut som att man får tag i den. Här kommer bollen. Då blir det inkast. Det var rimligtvis det till. Det är alltså en gästande Eriksson som har inkastat. Nu pratar de om vem som ska ha bollen. Det är väldigt massa siffror, men jag kan ta dem för att det är inte allihop som har någon betydelse. Som ni såg så är en del människor alldeles fulla av energi, och det kan ju vara bra. Det var någon som var ännu smartare än vad Erik Lund var som tog bollen där. Det är inte alla de maskarna, inte andra, men jag tänker sig att man kan, det kan leda vidare. Max, det är så.
Har du någon penna på det? Ja, det var bra. Så du kan gå av med. Så du kanske glömmer det efteråt. Var det någon sån här gratis penna som menar på hästen? Ja. Det är samma som i det som Ingvar Kamp då. Ja. Och nu ser ni hur Eklund breder ut sig för att klara försvaret. Men de var också uppe tidigt och hämtade den som var på väg ut. Här är trassel, här har alltså Västerås förlorat ungefär 5 meter på att Eklund var duktiga på att gå fram och tacka. Vi måste bara presentera, så här kommer den ut, ser ni. Och där går den. Uppenbarligen fick Västeråsarna ha bollen väldigt tidigt. Det tredje momentet går igång. Vi står på det momentet, får vi se vad som händer här nu. Uppenbarligen så gick Västerås en liten bit där, eller vad som hände. Det fjärde momentet kanske. Nu fick Erik Lund bollen. Där vårdar de bollen, där kommer den ut. Bollen kom ut, men det blev i vägsprungen alltså. Det där är en... Oj! Två spelare som inte pratade med varandra. Sparken där som kom brukar kallas för up and under. Det vill säga han försökte sparka så högt som möjligt och så springa farten under. Det hela utvecklades alltså till en form av framåtpassning och det belastas Västeråskontot och därför är det Rikslund som ska kasta in bollen. Nu får ni se de tre momenten när de går ner. Nu har de gått ner. Binder ihop och hinner ner med huvudena. Nu får de börja trycka och där kom bollen då. Där lyckas Västeråsarna ta bollen. Men någon av Västerås-spelarna hade alltså inte hållit kvar i klungan utan börjat bryta, och det får man inte göra. Genom att sparka den där ut, eftersom det var en straff, så får alltså Erikslund ett inkast där nere. Det är naturligtvis en klar fördel, för det blir deras eget inkast och nu kan de alltså välja vem som de ska kasta på. Och ute på linjen så står det någon som har ätit halstabletter och ger instruktioner till sina medspelare. Snyggt jobbat där. Det är Erikslund. Hard dummy-passning, så vi ser om den här nytten lyckas ha sig ut. Man är uppenbarligen fortfarande utanför i alla fall. Som ni ser här så står Erikslund på ett djup. Och där lyckas man alltså då lägga in bollen. Då ska vi titta på om jag kan läsa klockan. Det har alltså gått ungefär 15 minuter av matchen då när den där bollen går in. Den innebar alltså 5 poäng för Erikslund.
Det kallas för försök i rugby av den anledningen att från första början på 1800-talet så fick man helt enkelt inga poäng alls. Utan man fick enbart poäng för sparken efteråt. Detta var alltså bara ett försök att få göra poäng. Nu har jag redan fått 5 poäng för det insprungna försöket och har chans att få ytterligare 2 poäng, alltså totalt 7 poäng för en full vård. Uppenbarligen kom bollen vid sidan av målet. Om det var planerat av Västeråsarna att ställa sig på det där viset eller inte, det vet jag inte. Men ställningen är alltså 0-5 till gästerna, Erikslund. Det är en lång bräda att skriva siffrorna på. Det var 9 meters vinster där, bara på en spelare som lyckas trassla sig igenom 4-5 stycken. Det gäller alltså att snabbt tackla och tackla ordentligt så att man får ner spelare. Jag tror att Bo Simon såg det till fällningen här också. Jörgen är ju jävligt lik sin gamla mormor. Jag ska inte tala om dem, du är väl lik på så. Det vet man ju hur gamla kärlingar ser ut. Ja. Det var min farmor faktiskt. Hon var ju med och tittade på matcher också på Råby. Nej, men hon var ju söt. Ja, jag vet vad det var för länge. Hon var ju inte bra att ta med Bosse och vart till livet. Bra, bra, bra! Kom igen, bara! En lång rush, men inte ända fram. Kom igen nu då! Det ser ut att kunna bli lite otänkt där att Erik Lund har fått tag i bollen, det har de. Den sparken var kanske mindre lyckad, men det var trots allt en spark. Och sen, Erik Lund stod alltså offside när spelet gick igång där. Och det finns alltså en straff dömd till Västerås som i så fall en fördel dömd. Och
Och där höjer vi domaren handen till mål. Det här är ju då 5 poäng för Västerås, och det står alltså då 5-5 nu. Med chansen till 2-5. Och den här sparken är ju då att bedöma som något lite lättare eftersom den är närmare målet. Vi ser det i vinkeln. Också enligt de gamla reglerna så är det alltså just nu så fort sparkaren börjar gå fram emot bollen, då är spelet igång. Och det hör alltså till den gamla regeln som jag pratar om. Därför så får faktiskt då försvarande lag börja röra sig fram och försöka blockera bollen. Det får de inte göra vid straffar. Ja, bollen döms inne och därmed så blir ställningen 7-5 till Västerås. Och det ska alltså gå ungefär 22 minuter av matchen nu. 18 minuter till paus och halvtidsvila. Verkligen goda sparkare här vid avsparkarna. De ska försöka pricka den där 10 meters linjen för att hinna spelarna ska aldrig hinna fram. Och det gör de, det är duktigt. Där presenterar man bollen, men overtake. Alltså Erik Lund tog bollen där på marken utav Västerås, helt rätt. Man vill inte ta bollen. Västerås gjorde alltså en framåtpassning eller någon, och Erik Lund sätter in bollen. Minsta lilla! Ja. Uppenbarligen så är Västeråsdungan lite bättre, för han lyckas att ta en passning på studs, förbered inte till vanligheten, det gjorde så här. Oj! Därmed så får Erik Lund en straff. Den här Västeråsspelaren var helt framför din passningsögonblicket. Och det är så. Här kommer bollen ut i en snabb passning. Han snurrade runt där. Nu fick han en passning, en tackling som var så högt upp så han kunde göra från sig bollen. Vilket i och för sig kan vara en farlig del av dagens spel. Det är lätt att bli skadad i sådana ögonblick. Det var skämt som man skulle sitta i gröten där, men jag möter dem sen när de kommer igen. Kolla. Thank you.
Alltså, ni ser så är det en Västerås som haltar av planen. Och i det här spelet så är det ingen idé att försöka filma, för att domaren bryr sig inte om sånt. Är det så att man blir skadad får man ligga kvar om man inte uppenbart är i vägen. Det sitter många italienare som spelar runt. Skulle tänka dig Christian Ronaldo? Är de? Vad tänker de fotbollsback med dem här? Förra delen uppehållet här som blev var förmodligen relaterat till den där skadan, eftersom man, när man ska göra byten inne i klungorna så kan det vara lite grannlaga att hålla reda på vilka som kan spela vilka positioner. Och det tar en liten stund så här, men nu ser ut spelet att gå igång igen. Västerås kastar in den här gången. Oj, man tog sin egen boll i alla fall. Där kommer en. Det var Kristianstad lite för långsam med att göra slut på sig bollen, så att Västeråsarna hann upp. Det var en mål däremot Kristianstad snabbt nog att hinna fatta en spark. Det här med offside-reglerna är inte lätt, speciellt inte om man är ny i gamet. Så att där fick Västerås en onödig straffspark mot sig för en offside. Ah, där kommer då Erikslunds andra försök för dagen. Då går man upp i ledning till 7-10. Samma svåra vinkel som förra gången, får vi se om man lyckas och slå in den här. Lika illa gick det, och alltså är ställningen nu 7-10 till Erikslund. Thank you.
Det står ungefär 10 minuter utan första halvlek. Kom an igen! Det ser vi närmare här. Nu binder de ihop och så går de ner med läkarna. Andra ledet in kommer det då. Ind ihop. Och nu får ni börja trycka. Där kom bollen ut i en snabb passning. Där en spark över. Där vann man många meter. Där var det 40 meter faktiskt. Mr. Åsarna hoppar bollen till varandra, men de lyckas inte hela vägen. Där lyckades Erik Lund skjuta ut dem över sidlinjen. Är det touchlinjen som jag behagade kalla den tidigare? Och det heter den. För den som undrar så planen är alltså 70 meter bred och 100 meter lång. En mittlinje här flankerad av två 10 meters linjer. Nästa linje ni ser kallas för 22 meters linjen. Och det är en försvarslinje som vi kan ta upp vid någon senare tillfälle. Sen finns det en linje 5 meter utifrån försökslinjen och det är en begränsning så att inte spelet ska bli för nära tätt in på mållinjen. Då sker en massa blockeringar som aldrig är nyttiga. Utan det här är till för er räkning. Nu passerar de just ut en plunga på den här linjen. De upprörda rösterna beror naturligtvis på att man tycker att man är så nära målet så att nu jävlar ska vi ta det här. Men så gick det inte. Uppenbarligen så var det återigen någon form av framåtpassning. Ja,
En opumpa. Det är ungefär 5 minuter till halvlek. Det här är en viktig position om Västerås kan lyckas få in en försök till här. Också. Det är situationen lite jämnare. Den där sparken blockerades. Så ser man ut över touchlinjen igen. Det här är alltså en, sätter igång spelet med en klunga, det gör man då efter den och de kanske minsta förseelserna som finns, nämligen en framåtpassning. Den såg jag gjorde i påsen och gjorde klubben. Men inte där, och där vi sagt, vi såg ju ingenting. Så sa man, fråga mycket. Här var det någon som drog lite skjortor och gjorde det på ett oschysst sätt. Det är alltså inte avkrävningsdags än. Erikslund får straffspark och han sparkar den direkt ut. Men gör det tydligen inte. Här kommer Tony istället då i en rädd ut. Det roliga är att det stämmer. Det stämmer i hela sätten. Uppenbarligen så var domaren så nära. Så bra med så att han såg att det här var återigen en framåtpassning. Här bytte alltså Västerås laget in en annan ytter. Får vi se. Vi har på någon anledning att sätta den här steg här direkt. Så det krävdes 3 personer för att få ner honom där och det måste gå snabbare. Tackar man tillräckligt snabbt där, då har man poäng bak. Han gömde Martin.
I det här läget var alltså då Västeråsarna det tyngre laget och sköt undan Erikslund, och nu har man ju då gjort 3 meters vinst redan. Och här kommer bollen ut till den nya ytan som presenterar bollen åt rätt håll men blev blockerad. Snabb! Och där hade vi då halvlek. Erikslunds avspark alltså, 10 meter får bollen gå upp. Minst menar jag, förlåt. Det var helt korrekt. Jag hade kojat för att de där så mycket ytan redan dagen i den här matchen, för han kan ju ändå göra en jobb och sticka. Men sen är problemet att man kan inte ha en hel startel där och sitta på läktaren skadad. Det var ju på det, det var fel. Det är inget annat lag som är så mycket skadad. Men det är kunskräs eller det var en period med många små personliga genombrott, men och här kommer då Tony. Och som ni hör så talar domaren hela tiden med spelarna och talar om spelet är okej eller inte. Jag tror att de generellt sett gör det, för att svenskar är ju jävligt, alltså vi är världens bästa landhängning som inte har sin mål. Så att sen resten topp 10 engelska, den toppen har varit det som skimmar. Det är ju från den situationen som man önskar att man fick höra. Bästa, alltså, det är års första, så det går igen att ha liksom halv. Stoppa!
Där drev Västerås bollen bra och presenterade bollen för eget lag. Snyggt spel där. Och där presenterade sig Ingrita igen. Så vidare jag kan se så fick han det där försöket. Och då har jag tagit fram pennan och tittat på min bräda här så förstår jag att Västerås har gått upp i ledningen till 12 mot 10. Sparken ligger ju rätt bra till så att möjligheten finns naturligtvis till att det här kan bli 14-10. Den sparken gick in. Egentligen så har man väl lagt var sina två försök nu, men Västeråsarna har lyckats sparka in sina kickar och därför delar de med 4 poäng. 14-10. Domaren ger alltså Västerås en straff och den kommer de att försöka sparka till inkast touch. Och det får man där. Ungefär 5 meter in på egen planhalva. Så linjedomaren här står och pekar ut vart offside-linjen ligger. I lite högre serierna då är man domarteam som är ute och dömer, men i de här serierna så är det ofta en hemmalagsspelare som funktionär som springer på linjen. Den här domaren gör alldeles korrekt, talar om att längre så där upp ska man inte gå. Back.
Nummer 17, där kom alltså ifrån offside-position och gjorde den här tacklingen. Och det får man inte göra. Då fick han ett gult kort och det där kallas på rugbyspråk för sinbin. Han får sitta av 10 minuter vid sidan av. Och Västeråsarna är alltså en man kort under de här 10 minuterna. Det är också en jävla konstighet. Att vara en man kort på rubben från så här, det kan betyda väldigt mycket, men det betyder ofta också att det lag som har färre spelare skärper till sig riktigt rejält. Så man undrar varför de inte gör det även annars, men så är det. Nu är alltså risken att Erik Lund blir en man mer ute på linjen och alltså har lättare att springa in. Och här gäller det alltså att tackla. Det gäller alltså för det som att tackla och få tag i bollen också. Men där släppade det sig alltså direkt att göra de här tidiga tacklingarna. Ställningen är just för ögonblicket 14-15. Det vill säga Erikslund leder med en poäng. Kan han söka ut den med ytterligare två? Det där är ju något lite svårare vinkel än vad Västeråsarna har haft. Men det är ju ledning i vilket fall som helst. Han har lagt tre försök och Västeråsarna har lagt två. Flaggade man nere så att det ska inte vara någon poäng. Då är alltså ställningen 14-15 i Erikslunds favör. Den tacklingen så hade alltså varit poäng direkt. Han hade alltså en hel jävla sinkat på honom för att med på. Han stämmer rätt in i hemmen. Vad fan kan han... Have a go, Johnny! Have a go! Yeah, Oj, det är ett bolag.
Ja, det där var en liten hög tackling och därmed får Västeråsarna straff alltså. Nu vill domaren prata med respektive kapten här. Och domaren gör så här därför att det är bara kaptenen som har egentligen rätt att prata på plan. Den felande spelaren i det här fallet får alltså då höra vad det är som har gått fel. Och sen tänkte alltså att det här beskedet ska nå ut då till resten av spelarna i den egna klubben. Som ja, kan ju tänka sig göra samma sak annars. Höga tacklingar är alltså helt förbjudet, speciellt om de kommer hårt emot halsen. Dessutom så är det förbjudet att tackla spelare som är i luften. Även det gör en farlig situation där man kan dyka ner över så att säga vipplinjen och komma ner med huvudet före. Och det ska vi försöka undvika och det gör domaren väldigt rätt i som stävjar i ett tidigt skede. Domaren väntade på fördel, han tyckte det var ett snett inkast in och nu blir det istället omklunga. En del domslut som ni ser är lite svåra att prata om därför att det handlar om offside-reglerna och hur de tillämpas. Rent principiellt kan man säga att man får aldrig delta i spelet om man är framför bollen. Man får heller inte gå in i spelet alltså om man kommer ifrån att ha varit offside. Som ni såg, touchline heter det. Och inte förrän en spelare här rörde vid linjen, då blev det dömt inkast. Eller line out som det heter på engelska efterhand. Som lagen då ställer upp ut diagonalt felande. Vinkelrätt mot sidolinjen. Det öppna spelet här är jättebra av Eriksson. Och man försöker verkligen utnyttja det att man är en man mer hela tiden. Ytan är det som ni ser mycket större för än man var tidigare. Jag är glad att det är nog inte speciellt lång tid kvar kanske på den här utvisningen. Undantag för att man hade en timeout här nere när man stod och diskuterade en hög tackling. Du kommer
Det som var lite märkliga tacklingar i början, lite udda och lättade, har blivit allt hårdare. Under matchens gång har alltså spelarna kommit underfund med att vi ska nog tackla lite bättre. Det gör man här. Oj. Som ni ser är den utvisade spelaren, men det ska gå tillbaka in på planen igen. Snyggt gjort utav spelaren som uppfattade situationen rätt och tog bollen. Den här jagar Västeråsarna frenetiskt. Vi ska som sagt var inte bara prata om att det är Västeråsare, därför att vi har fått en förstärkning från Enköping som är med och spelar med i Västeråslaget. Det här är en utvecklingsserie och det är att så många spelare som möjligt får vara med och spela på de här matcherna. Kom igen nu Västerås! Ja, det är som sagt, tacklandet har nått helt andra höjder än vad det var i första hand. Domarna har begärt time-out igen. Det är alltså åter förklara det som skedde. Ända upp till 10 meters linjen ifrån innanför 22, det innebär i alla fall en 15-20 meter. Och ont i armen. Så kan det gå. Återigen ser ni att linjedomaren står och pekar var de får stå någonstans, som längst fram. Det ska vara 5 meter ifrån den här klungan. Bra vinst där. Och där gick säkert in. Men
en 28 meter i alla fall. För det ska det vara mellan mittlinjen och cirkon. Boys, boys, bring it in! That's it on us! Boys, bring it in here! Just nu finns det alltså ett avbrott på grund av skada. Och då är det timeout som domaren markerar av. Det vill säga att tiden rullar inte. Det är flygande byten, så sannolikt har väl Eriksson fyllt på med spelare. Ja, jag ser, tycker jag ser 15 spelare på plan i alla fall från Eriksson. Och så där är det när man går och försöker bryta igenom en 4-5 personer. Då ska man ha stryk, och då får man stryk. Så varje gång så dyker det upp en eller två personer, och är man då så där stark, ja, då får man räkna med att det blir en och annat blåmärke att vakna till imorgon bitti. Den där tacklingen som blev alltså då relativt högt emot bollen där, som försökte blockera bollen. Idag sett som ett av de tillfällen där man får väldigt mycket stryk på huvudet. Han släppte alltså inte bollen, och då får Västeråsarna. Nu ska vi se här, nu försöker man med Nikita som går och presenterar bollen. Och då var det i alla fall 14 meter finns. Där kommer Max. Mycket snyggt att han är ifrån som tog bollen där. Det är bra! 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 Bra!
bollen blir jättefin som du har gjort med. Det är så kul. Bollen blir jättefin. Då ska jag få den här fiskaren. Ja, men det är också så sjukt. Jag tror att det kommer att vara bara. Ja, Västerås! Det var fortsätta! Ställningen är alltså just nu 14-15. Alltså, är det Erikslund som leder? Som ni hör så är det jag då som är lite handikappad som är tvungen att ha mikrofon och högtalare. Andra hörs lika bra för det. Och det verkar inte som om röstläget avtar med tiden på matchen utan snarare tvärtom. Försöket att slå straffen i mål misslyckades alltså kom vi till sidan av. Jag pratade om 22-meterslinjen och att det var en försvarslinje och där visade det vad som hände. När Erikslund sparkade inifrån sitt 22-meterområde och direkt ut så får man alltså sparken där uppe där bollen går ut. I annat fall så hade den dragits ner till från platsen där sparkaren var när han sparkade. Samtidigt som det är så stor.
på yttrarna. Ställningen är alltså nu, just nu 19-15. Ja, de andra hade ju Ni har ju ingenting att vara ledsna över, ni får ju cirka två lag. Eller hur? Nu kan du inte få så mycket tid kvar andra så lyckat. Man blir istället tillbaka pressade till egen 15 meter in på egen plan här. Ställningen är alltså 21-15. Jag har hört lite så. Kom igen! Oj! I storleksordningen 5 minuter kvar av matchen. Men som alla vet så avslutas inte en match bara för att klockan har gått ut, utan det måste vara en situation där spelet har avblåst för att matchen kan stanna. Det betyder att spelet kan pågå kanske upp till 10-15 minuter efteråt. Och det är vanligheterna, men en 3-4 minuter i alla fall. Erikslund ligger alltså bara under med 6 poäng, och det betyder att ett converted try, 7 poäng, så går man till ledning igen. Så de har all anledning att kämpa så mycket de kan. Där har alltså då linjedomaren viftat för touch. Och ända nerifrån i stort sett eget målområde upp till 10 meters linjen betyder att det var en markvinst på ungefär 60 meter. Mm.
Täck det boll, pass! Och där ser ni, det är viktigt att hålla ut ända till slutet. Eriksson har alla möjligheter i världen här att både ta ledningen och vinna. Domaren är, som ni hör, väldigt tydlig. Han talar om för dem att de inte ska försöka föregå utan vänta till vad han har sig. Det här blev alltså då en framåtpassning som belastas Västeråslaget och det är Eriks Lund som jag kastar in. Det var en liten palaver om vilka som ska vara på planen och inte. Det ska bara vara 15 man i vilket fall som helst. Och uppenbarligen så var det där en biblisk uppgörelse som det var Petrus som fick gå av från. Ja, visst är det märkligt att matcherna blir intensiva ju närmare slutsignalen man kommer. Och nu blir det en straff till Erikslund. Vad tänker de då göra med det? Det finns ju lite möjligheter naturligtvis. Västeråsarna ställer upp på en frakt försvarslinje. Men det där var som sagt var rätt så kaxigt. Man valde tydligen klunga istället. Ja. Tror man att man tar den här också? Erik Lund har alltså insättningen av valen och lyckas man nu få in den här i sin egen klunga så kan man ju försöka trycka bort västeråsarna ner mot deras egen försvarslinje. Nu är det så här att västeråsarna får inte lägga sig ner och försöka blockera upp. Men ser ni, Erik Lund fick ut bollen på första centern, andra centern. Oj, snabb tackling, bra presentation. Bollen är presenterad för egna laget, nu går det igång. Fas nummer 2. Det. Första tacklingen kan över nummer 2 fastnar han i, men bollen är fortfarande Erik Lunds. Och där lägger man ett aj, aj, aj. Och det gick den dessvärre ut inne i målområdet för, som sagt, var Erik Lunds räkning dessvärre. Det betyder att det här ska bli en utspark 22 för Västerås räkning. Återigen, varför det finns en försvarslinje som heter 22 fick vi reda på där. En gång i tiden var det 25 yards, men det ändrades då till 22 meter. När även engelsmännen övertygades om att den franska metern skulle gälla.
Snyggt agerande här av linjemannen som höll igen på flaggandet. Det är Krunt som tar bollen. Första mottagaren, centern. Centern försöker passa tillbaka in. 8 meter in på Västerås från halva ligger en brack. Det här är mål som man nu försöker trycka västeråsarna bakåt för att sen få fram en bra boll och passning ut. Bra! Oj, det var bra. Det var till slut en bra tackling från Västeråsarnas sida, annars hade det varit poäng. Och det är som ni vet. Ett converted try, alltså ett mål eller en försök med målspark. Och det blir liksom som fel. Och här är man ju väldigt nära att hålla hårt. Men... vad gör man då? Man spelar. Vad gör du? Det är alltså inte många minuter kvar i matchen, men det är viktigt. Domaren måste gå igång matchen, har gått 43 minuter. Det betyder att vi är möjligtvis redan inne på övertid, om det är så att... återigen straff till Erik Lund och de spelar bollen. Det är ju försök plus målspark som gäller. Men det har varit ett overtake av Västeråsarna. Vi får se om de lyckas få bolla bollen också. Ja, och där kom alltså bra slutsignal. Efter 44 minuters spel så blir det alltså bra ställningen 21-15 till det kombinerade laget Västerås Enköping mot